Så då går vi upp. Stigen upp här bara. Oj. Var det tre, Per? Fånga mig om jag dör. Upp med nu. Okej, ner. Här va? Precis. What the fuck? Ja. Det går bra, va? Det är bara ett hål ner här. Gör det ju. Jag går ner hela vägen dit. Ja, då går ner en liten bit till där. Go boys. Åh, oh, fan! Ja, men vi ska tydligen... Aj, det är han! Det är den lilla som ska ner dig. Fy fan, jag kommer få typ nackspänn. Gud! Jag föredrar alltså att gå på ryggen ner och ta det försiktigt. Hur gör jag nog det? Gud! Men inte med fötterna däråt. Va? Du går med huvudet först. På ryggen. Du ålar den ner. Ja, man får tvärtom. Ja, man får trixa till sig lite där. Hur fan ska jag igenom? Jag har fått lite panik här faktiskt. Nej då. Fan. Vi hade velat ha lite dynamit här. Successfull expedition. Ja. Vi kommer inte komma igenom först. Men det är axlarna som kommer att få emot mest. Okej, det var typ en sån här som skulle gå in där. Okej, hej då. Du blockerar. Så vrider man då. Hur fan kommer jag ner sen nästa val? Det är en stor jävla pinne. Eller stenvägen. Ja, men det är den sten du ska gå under. Va? Jag har det. Du ska gå lite till höger, tror jag. Ja, ner i det hålet ännu mer? Ja. Vänta. Kan man byta på sig nu? Du måste. Ja, kan man. Du kan vrida lite försiktigt. Där. Kan man byta ordning? Jag är här lite... är minsta. Jag brukar inte. Kan någon annan gå först? Ja, men 20. Den fasta halvvägs. Ja. Men jag är ju stor. Ska jag trycka på dig eller? Nej, vänta, jag måste komma rätt med axeln, med den ena armen får jag ut och så. Alltså jag fattar inte. Han bara typ trycker undan. Ja, gud. Hela typ grottan kommer rasa på honom. Håll käften nu, vad påstår du nu? Du är halvvägs, nu ska jag ut. I. Där. Okej, vad gör du nu? Jag måste ut genom det andra hålet, nu sitter jag fast igen. Vänta, jag måste... Aj. Vänta, jag måste komma ett annat sätt bara. Gå på det. Ja, ja, ja. Jag måste ut med en arm. Pressa! Med en arm först. Pressa! Pressa! Oh, herregud. Där. Nu är jag igenom! Men du tvekar ju att börja. Du släppte ju in farfar där först. Ja, jo, men du vet. För att kunna få igång... Helt okej. Vad ska jag gå nu, eller? Kan gå nu, ja. Det här var ganska kul. Eller det här var ganska kul. Det här ska vara sånt. Ska jag vända mig om nu? Hans! Ja, du kan komma på magen hit, tror jag. Ja, men vi väntar här nu. Jag kan ha lite klaustrofobi kan jag ha. Sen är jag lite osäker på om vi ska dit eller om vi ska hit. Man kan gå under den här stenen. Men det är ju ingen större vits. Du ska nog upp. Jag tror du ska upp. Jaha, men du vet ju hur du får. Nej, jag vet inte riktigt här. Då ska jag kunna veta, det är ju inte varje dag jag går här precis. Men du är ju magisk i mannen, okej? Yeah, Cesar! Ja, kom igenom. Ja, kolla nu om det verkar som det fortsätter sen där. Jag tror att om jag tar mig på ryggen upp istället. Hej. Och så drar jag mig upp. Nu stryps jag utav det jävla snöret. Tänk om jag tröttar på en sån där, vet, från en annan kultur. Vad gör du då? Jag hjälper dig här. Åh, tack. Åh, du satt där.
Mitt ben! Ja, jävel! Fan, mina ben! Den var så lätt innan man hade levt! Nej, fan vad det var! Jag ska börja med ljus! Give it! Give me the dildo! Nej, du har redan för mycket ljus. Du vill ha en dildo. Du vet inte om man stänger av den ändå. Kom nu. Hur fan ser man? Ja, men det var ju det jag sa. Kom här nu. Jag kan! Rube. Jag kan stänga av den om jag vill. Det är ni! Vänta, kom ni in! Ja! Åh, fast han välter någonting nu! Här var det inte. Ja, för jag känner inte igen den här heller. Nej, det märker jag. Men vi ska tillbaka. Ja, vi ska ju... Ska vi upp eller ska vi ner? Det vet jag inte, men bara du ska... Bara bli bort ska du. Tryck! Tryck! Om jag försöker. Då har vi andra hand någonstans. Det är förra barn här. Nu slår du i huvudet igen. Alltså det är ju inte berg du har problem med, det är ju Caesar. Vad sa du? Det är ju Caesar han har problem med. Ja, det är Caesar, jäveln. Titta här vad stor plats det blir. Ja, titta här. Nu kunde jag känna. Jag känner igen, jag ser kistan. Jag ser kistan man ska skriva in sig på. Jag ser kistan man ska skriva in sig på. Bra, men gå in då. Ja. Snälla, kan du akta? Titta vilken fin spindelgrej. Har vi seriöst gått igenom hela grottan? Nej då, vi är halvvägs. Nu ska du leta efter Expedition X förra gången. 18, men när var vi den sista? Ja, den 7/4. I april? Ja, tydligen. Väldigt fint. Ja, sitt inte på mitt knä då, Hans. Det var tur, det var knät. Här var det ingen rushbana, man säger så. Vi ska upp igen ju. Hä? Ja, jag kom bara ner. Eller är det upp? Där? Jordbävning, nej. Nej, det kan inte vara jordbävning så här. Vi är inte så här med jävla lagar. Nej. Guys, hoppa inte. Det är väldigt litet hål där. Just den vägen sätter den inte. Nu kommer du ramla ner död på riktigt. Ja, det är det kanske. Vart ska vi då? Det vet jag inte. Dit? Ja, jag har inte kommit. Men du resonerar lite här. Ja. Här har vi ett hål som vi kan komma igenom. Där har vi ett hål som kommer det igen. Hålet gick Jonas Kull upp och det kom han ingenstans. Det kommer jag ihåg. Okej, det hålet kom. Fan vad ljuger. Nej, det är säkert. Ja. Här går vi. Jo, men att jag har varit här i den här kyrkan, det tyder ju på att jag har varit här. Inte att jag vet hur vi kommer ut, utan bara att... Positivt tänkande. Precis. Gick du ner nu? Ja, vi skulle väl ner. Jo, men du, det vet jag inte, men det här kommer ju inte jag ner. Är du säker på att det var här då? Nej. Ja. Vi vet inte riktigt var vi är. Det vet vi i alla fall. Vi vet att vi inte vet var vi är. Alltså det är ett hål. Visa ord. Gubbar, det är ett hål här, men jag vet inte om det leder någonstans. Nej, det var inte där vi kom. Ja, det var där som vi kom. Nej, vi kom där. Vi kom där borta. Där borta kom vi ifrån, det hålet där nere. Ska vi ner dit eller inte? Ja, det är... Ska vi ner? Caesar, ja. Ska vi dit eller? Nej, det ska vi inte, för jag kom upp här. Ja, kom du upp där? Titta, det var jag som hittade vägen. Nej, jag hittar snöret. Ja, men kolla där. Här ser jag ju ljuset i tunneln. Ja, jag känner du att du är ute? Att det är varmt här ute? Varför har du lampan tänd? Var du inte härifrån vi kom? Nej. Jag sa ju det. Så likadant du. Lämna mig. Nu är du uppe då? Ja, inte igen. Nu är basrösten uppe. Kallt. Det var ju snyggt fångat. Med nacken. Vad är det? Är det inte det? Är det inte det? Nej. Vänta.